Äntligen! Ja, så kan man verkligen säga. För efter succén med Allsång på Rörstrand så bjuder jag nu in några härliga gästartister till en livekonsert den 16 september i Philadelphia kyrkan. Och det här hörni, det blir en musikalisk resa ni inte vill missa. Och biljetterna, de hittar du nu på ticketmaster.se. Och alla intäkter från den här kvällen, de går till Philadelphia kyrkans kreativa arbete. Nu hoppas jag att vi ses på liveversionen av Allsång på Rörstrand. Och du, se till att komma ordentligt uppsjungen, för då brister själen ut.